Hej, jag heter Tora Evinger, jag är 19 år gammal och har under den här sommaren jobbat som platschef på Leksand Sportscamp. Och det är något utav de roligaste jobben jag någonsin haft. Främst för att jag älskar att jobba med barn och jag tycker det är väldigt utvecklande. Man lär sig mycket om sig själv och hur det är att jobba i grupp. Egenskaper från projektledning, konflikthantering och problemlösning är några som man verkligen utvecklar. Men något av det bästa har ändå varit gemenskapen mellan alla ledare. Jag har hittat vänner för livet. Sök!